Hej på er och välkomna till årets första video på vår kanal. Ja, vi tänkte inleda starkt med att läsa upp era paranormala upplevelser. Ja, ni kanske har sett på sociala medier eller på vår kanal tidigare. Vi har ju en liten uppföljare på det här att vi berättar om de paranormala upplevelser som ni tittare har skickat in till oss. Alltså så otroligt spännande att få ta del av era både läskiga och fina upplevelser. Det är jätteintressant. Vi är så tacksamma att ni fortsätter skicka in till oss. Ja, det är jätteroligt och vi fortsätter på det här temat eftersom vi fortsätter få in liksom berättelser av er lite nu som då. Vi kan länka vår e-postadress och kontaktuppgifter under videon här också, så du som sitter hemma och pantar på ännu en paranormal upplevelse som du har varit med om, så tveka inte att ta kontakt och berätta för oss. Ja, absolut, gör det. Det är jätteroligt när ni skriver in till oss. Jag tror i alla fall att vi kör igång på direkten och börjar med att läsa upp en av era intressanta berättelser. När jag var liten bodde jag hos min farmor och farfar. Vid ungefär 9 års ålder så började jag uppleva märkliga saker i huset som vi bodde i. Då hade min farfar varit död redan ungefär 1 år tillbaka. Jag och farmor började både se och höra hur dörrar öppnades i olika rum i huset. Dessutom kunde vi ibland höra steg som om någon gick omkring och liksom förflyttade sig mellan rummen. Några gånger kunde vi till och med se en gestalt. Vi lade märke till att skepnaden hade samma slags kläder som min farfar brukade ha på sig. Till och med när vi hade besök hände det sig även att gästerna fick syn på gestalten. Och vi började förstå att det nog måste vara min farfar som på något sätt hälsade på eller fanns kvar i huset. Vi upplevde händelser som detta allt oftare, till och med flera gånger i veckan. Det gick så långt att min farmor kände att hon behövde ta kontakt med ortens präst för att få råd och hjälp. Prästen besökte oss och välsignade både oss och huset. Han sa också att lösningen kunde vara att leta reda på farfars alla gamla tillhörigheter som fanns kvar i huset och bränna upp allting. Låter kanske som en drastisk sak att göra, men jag och mina kusiner, alla vi hjälptes åt att bära ut farfars gamla kläder och saker som fanns kvar i huset och brände upp det. Efter detta blev det faktiskt lugnt i huset och vi upplevde inte längre att farfar gjorde sig påmind. Ja, alltså vilken upplevelse! Alltså både som... Alltså det är ju fint när man märker att det är en släkting som hälsar på er, men jag förstår verkligen att det måste ha varit läskigt i alla fall, eller sådär obehagligt när det händer gång på gång. Ja, och väldigt starka upplevelser att man både har hört steg och sett dörrar som går upp genom hela huset och sett den här gestalten också. Alltså det är ju liksom som att ett minne har lämnat kvar, eller just att personen håller kvar vid sitt förra hem och besöker det och kanske tillika vakar över sina anhöriga och sånt. Det är ju lite av ett poltergeist-spöke det där kanske, som kan öppna dörrar och göra sig synlig på det där sättet. Väldigt, väldigt intressant. Och det var ju intressant att få höra också att det fungerade med att ta dit en präst och att bränna upp ägodelarna och sånt. Alltså jag förstår ju att det måste ha varit väldigt så här jobbigt tillika att behöva göra det. Ja, man har ju hört det. Att det blev lugnt i alla fall. Man har ju hört det en och annan gång faktiskt, att det kan hjälpa att göra sig av med personens tillhörigheter om det är det som håller kvar liksom anden på en viss plats. Intressant att höra sådana här berättelser om att folk liksom håller, att energier håller sig kvar vid jordelivet på sådana här sätt. Både läskigt och intressant. Det är lite av det som vi tycker om att utforska. Men vi hoppar väl vidare till nästa berättelse. Skulle vilja dela med mig av en paranormal upplevelse av det riktigt fina slaget. När vår yngsta dotter, som nu är 28 år, var nyfödd, hade vi som alla småbarnsföräldrar fullt upp med blöjor, arbete och ständig brist på sömn.
Som brukligt vaknade dottern även denna natt och började skrika. Det var dags för blöjbyte och mat. Jag gick upp och tog henne till köttbordet. Under tiden skrek hon allt vad hon kunde. Hon var hungrig och det var säkert kallt med den våta blöjan. Plötsligt hör jag en barnröst sjunga en vacker melodi. Dottern hör också den fina sången och slutar genast att gråta. Den vackra sången kommer från ett ställe i huset som jag inte kan bestämma. Vi båda lyssnar och blöjbytet blir nu mycket lättare när dottern inte skriker. Sången tonade sakta bort och när vi var klara hördes inget längre. Nu var dock dottern torr och färdig för att överlämnas till sin mamma för att få mat. Har inte hört denna barnröst efter denna händelse, men det hjälpte oss så oändligt mycket den natten. Har varit med om många paranormala upplevelser, både ljusa och mörka, men denna är den absolut finaste tycker jag. Ja, det där var ju också verkligen en fin berättelse om en sång som ni har hört. Väldigt speciell upplevelse tycker jag, att det liksom kommer igenom en energi som vill förmedla eller hjälpa till på något sätt. Det är väldigt fint. Vi får ju tolka det på det sättet att energin eller anden eller ängeln eller vad man nu vill kalla det. Liksom, den här barnrösten. Ja, barnrösten vill hjälpa till och trösta i den där stunden. Det var jättefint, verkligen. Alltså väldigt intressant berättelse och upplevelse. Alltså wow. Så vi hoppar vidare till nästa berättelse vi har fått in. Jag var på semester till Alanya och gick och sov. Fick en konstig dröm. I drömmen flög badhanddukar omkring i rummet som jag sov i och jag blev väldigt rädd. Tittade mot balkongdörren som fanns i sovrummet och såg en kvinna stå där med halvlångt grått hår. Hon hade på sig ett vitt långt nattlinne som såg ut som en Lucia-klänning som man hade som barn. Hon stod där i dörren helt tyst. Hon kom emot mig och lade sig ner i sängen bredvid mig och jag frågade henne, vem är du? Hon svarade mig telepatiskt, vet du inte? Jag böjde mig fram och tittade på henne och såg att det var min mormor som hade dött för flera år sedan. Hon satte sig upp och jag böjde mig mot henne och vi kramade om varandra länge. Sen satte hon sig upp och svävade tillbaka till balkongdörren och försvann. Efter detta att mormor hade försvunnit kom det konstiga moln på fönstret som var både inomhus och utomhus. Det liknade lite som sockervadd. Den här drömmen glömmer jag aldrig. Minns alltid minsta detalj fast det är säkert 20 år sedan det hände. Jag tror faktiskt att det var mormor som på riktigt var och hälsade på mig. Igen en väldigt spännande berättelse. Det där var ju om jag tolkade rätt, en dröm som du har haft och upplevt. Alltså man har ju hört att liksom andar och energier, eller speciellt då ens anhöriga, kan visa sig genom drömmar eller ta kontakt genom drömmar. Ja. Det är ju inte första gången man hör om sånt. Nej, jag tror att drömmar på det sättet är en liksom tunnare linje mellan vårt liv och det som eventuellt finns på andra sidan. Så att släktingar eller energier kan ta kontakt via en dröm är inte alls en omöjlighet för mig. Så jag tycker det här var en väldigt spännande berättelse eller verkligen. Upplevelse det också. Alltså de här handdukarna och drömmar överlag brukar ju vara ganska knasiga. Ja, men ändå häftigt att du liksom fick kontakt och sådär via drömmen. Eller alltså det är väldigt, väldigt speciellt. Och så fint också att man upplever det som en nära och kär släkting på det där sättet. Så tack för din upplevelse. Det var runt 2005 eller 2006 som jag ännu bodde ensam i mitt hus. Då och då började jag lägga märke till en tydlig doft av en kvinnoparfym. Den speciella doften kom och gick under många års tid, kanske 5-6 år. Jag funderade dock inte desto mer på den saken utan vänjde mig vid upplevelserna. Senare hittade jag min nuvarande partner och som i början av vårt förhållande bara hälsade på hemma hos mig då och då.
Doften kom på tal igen när även hon började känna av den märkvärdigt tydliga doften ibland. Tiden gick och vi inledde sakta men säkert ett allt djupare förhållande. Det var först när vi båda långt senare besökte min farbror och hans fru som mysteriet fick en förklaring. Av någon anledning började vi vid kaffebordet prata om lite paranormala saker. Och jag nämnde såklart doften som både jag och min sambo känt av under långa tider. Min farbrors fru steg upp från bordet och hämtade något från ett annat rum i huset innan hon kom tillbaka. Dofta på den här, sade hon och räckte fram en liten parfymflaska. Direkt kände vi båda att det var precis den tydliga doft som vi båda känt av hemma hos mig. Parfymflaskan hade tillhört min farmor. Min farbrors fru var den som tog hand om min farmor under hennes sista tid i livet. Därför hade hon också tagit vara på en del saker efter att min farmor gått bort. Bland annat den lilla parfymflaskan. Det var då jag började fundera på om det kunde vara min farmor som besökte mig från andra sidan. Alla de gånger jag känt av hennes parfym så tydligt. Alltså det här var ju jätteintressant att man fick ett svar liksom på varifrån den här doften kan ha kommit. Att det liksom har funnits i flera år, liksom att man har känt den av och an, eller vad ska man säga nu som då? Ja, igen en upplevelse av att man har förnimmat dofter och ljud och känslor av en nära och kär släkting. Och intressant att man fick en liten lösning också på det här mysteriet med doften. Här igen en riktigt intressant upplevelse. Det känns som att vi säger intressant och spännande hela tiden, men det är ju kanske rätt ord för alla de här upplevelserna som vi läser upp. De är jätteintressanta och man kunde sitta och gotta sig och analysera dem i timmar. Men ja, för att inte göra den här videon allt för lång så gör vi det lite kort här. Ja, alltså dofter är ju typiskt liksom eller ett sätt för andra kanske att visa sig. Jag tror man att det är ett ju sätt, ofta om det. Jag tror att det är ett bra sätt också för andra att visa sig ljud och dofter och känslor. Ja, och tack för att du har skickat in din upplevelse. Verkligen. Vi hoppar vidare till nästa. Jag har ända sedan jag var barn haft förmågan att känna in paranormala saker och har upplevt en hel del. Kanske kan man påstå att jag är lite medial. En kväll för ett tag sedan så låg jag och tittade på TV med min hund intill mig. Klockan var runt 9 på kvällen när jag fick en känsla av att någon slags ond energi kom från hallen som ligger ganska nära intill vardagsrummet. Min hund reagerade också och satte sig upp och stirrade vakande ditåt. I samma stund märkte jag att jag inte alls kunde röra mig. Det var på något sätt fysiskt omöjligt. Jag fick känslan av att energin plötsligt befann sig runt mig och liksom nästan höll ett hårt grepp om min nacke. Det kändes som om tiden bara stannade. Även min hund stelnade till och tycktes inte heller kunna röra på sig. Jag kände att det var energin från hallen som påverkade både mig och min hund starkt. Efter kanske en halv minut släppte känslan och jag kunde röra mig igen. Jag tittade på min hund och märkte att även hon släpptes fri från det märkliga greppet vi varit förstelnade i båda två. Min hund som stunden innan legat råfyllt in till mig hoppade i panik ner från soffan och sprang och gömde sig. Hela upplevelsen lämnade mig ganska skärrad. Natten därpå vaknade jag till mitt i natten. Jag kände att jag behövde byta sovställning så jag klev samtidigt upp ur sängen och tände taklampan för att se vad klockan var. Den var 3:15. Jag släckte och lade mig ner i sängen igen. Kort därefter känner jag hur samma känsla tar ett hänsynslöst tag om mig och får mig att stelna till totalt. Jag minns att jag förskräckt försökte ropa för att väcka min sambo, men jag kunde inte ropa. Man kunde kanske tolka det hela som en sömnparalys, men eftersom jag varit uppe alldeles strax innan kunde det ju inte vara en sömnparalys. Jag var ju vaken och hade inte hunnit somna om ännu. Energin slingrade sig fast runt min kropp och jag upplevde ett tydligt tryck över både bröstet och benen. Jag upplevde det som samma onda energi som angripit mig kvällen innan.
Det var helt mörkt i rummet, men samtidigt kunde jag ändå förnimma en svart massa som liksom förblindade mig av mörker, om man kan uttrycka det så. Där igen låg jag som förlamad en stund innan känslan avtog och försvann. Jag har ingen förklaring till vad det kan ha berott på att jag fick en så stark eller ond upplevelse. Men det är nog det obehagligaste jag har upplevt hittills. Det där var ju då till motsats till de här andra en ganska ondskefull upplevelse. Ja, alltså usch vad obehagligt. Och att liksom uppleva det 2 gånger så nära på varann. Alltså, ja, jag vet inte vad jag hade gjort i den situationen. Man kan väl inte göra så mycket om man inte kan röra på sig. Men jag menar, alltså jag hade fått fullständig panik inombords. Ja, det förstår jag om du hade också. Alltså, jag förstår också att man drar paralleller till en sömnparalys. Men samtidigt som du berättade och skrev till oss att du var vaken vid det här tillfället, eller vid båda tillfällena, så det känns ändå inte som en sån här typisk sömnparalys. Sömnparalys är väl så att man liksom vaknar upp och inte kan röra sig. Jag tror att det är hjärnan som vaknar innan kroppen. Ja, men då är du liksom, då sover du och vaknar upp, men du som skrev in var ju dagen innan så var du vaken och kollade TV och sedan följande natt så hade du stigit upp och kollat klockan och allting, så det kan väl inte vara en sömnparalys. Nej, jag har svårt också, precis som du, att tolka det som en paralys. Så att, alltså väldigt, väldigt obehagligt. Om det påverkar hunden, och förstås om du är lite medial så är det ju kanske lättare att man förnimmar sån här och får sån här känslor i kring sig, men väldigt obehagligt, det förstår jag. Alltså, det var knappast någon rolig upplevelse. Jag hade blivit så rädd, både av att liksom känna att man inte kan röra sig och att känna eller förnimma den här onda eller svarta massan. Det känns verkligen som något som inte var gott. Väldigt ondskefullt. Och du beskrev ju det som ett grepp, ett hårt grepp. Alltså verkligen obehagligt. Hemskt. Men tack för att du tog dig tid och skrev och berättade till oss. Vi är oändligt tacksamma för alla berättelser och upplevelser vi får in av er tittare. Allt som ni har skickat in har varit så otroligt spännande. Väldigt, väldigt intressanta. Och det är ju så roligt att vissa upplevelser är av det fina slaget och vissa av det mer ondskefulla. Ja. Men båda är ju lika spännande i alla fall. Kontrasterna till varandra är ju väldigt spännande. Det där var faktiskt den sista berättelsen för det här avsnittet, och tumma gärna upp videoklippet om du gillar det här lilla konceptet som vi har börjat med. Och glöm inte att skriva in just din eller dina paranormala upplevelser, så får vi ta med dem i en kommande video. Ja. Det är så roligt när ni skickar in, så att vi har möjligheten att göra fler sådana här videos. Och mer kommer väl framöver, så håll utkik på kanalen. Men jag vet inte, tills dess så får vi väl helt enkelt bara önska er en god fortsättning på det nya året, och håll utkik på kanalen, så syns vi om en tid igen. Ha det bra, så syns vi. Hej då!